Japp, då är vi ute på en geocaching och jag har lokaliserat cachen. Jag ser den sitter där uppe. Hoppas ni ser den. Ska se om jag kan få fatt i den. Ska se hur den sitter. Sitter med ett band där, okej. Nej, inte det. Nytt litet försök. Sådär. Vad fan tar den i vägen? Hängde jag den där istället? Okej. Vad är duktigt av mig? Där kom den. Där kom den farande. Så. Ska se, jag hänger den någonstans. Så, här har den 12:50 idag, så jag hittar någon liten plats att skriva på. Jag vill låna baksidan på denna. Tolfte i femte. Micke, bäst att skriva 21 med. Så där. Ska vi hänga upp han igen. Varför slås den så här? Ja. Det var den det. Då ska vi se. Där ska vi ha någon till där uppe. Där sitter den. Massa skit i vägen här. Se om vi kan få fatt i den. Nu då. Hur fan sitter den då? Där kom den. Oj. Där drog vi ner hela grenen med. Det var inte riktigt planerat, men okej. Shit happens. Då ska vi se. Där hade vi blocket, trodde jag. Ut med dig. Så där.
12 5 21. Micke, så där. Det var den det. Ska vi bara få dit skiten igen. Solen är lite grann dum då. Kassikskål har vi den på. Det var den det. Vidare mot nya mål. Tjena, tjena, tjena. Hej på er. Så nu är vi framme vid nästa ställe. Se om vi kan hitta någonting här. Och jag har ju min lilla kickback med mig här. Nu ska vi ta och kolla vad vi hittar för något. Då ska vi se om vi kan hitta någonting här i träden. Jag misstänker det ska vara någonstans. Kan vara vad fan som helst här ju. Sån jävla sol. Jag får ta och titta lite på vad den här säger. Nej, ska vara precis här. Men var? Det var ett jävla pipande på den. Stäng bort. Amen. Kom på tyst på den jävla. Stäng allt. Så, bort. Då ska vi se. Snorigt värre. Ja. Om den nu sitter i träd, så vill säga. Och ställer min sån så länge. Skitkul att gå och titta på träd. De har inte petat in den här jävlen här. Det ligger en jävla cache här inne i alla jävla ställen. Jo, titta där.
Där var skiten. Alla jävla ställen. Inte om att lämna så länge. Så där. Ut härifrån igen på något sätt. Ja. Vi ser ju vad fan vi får gå igenom i Ikea-cachar. Men, nu var den tagen.